Om man nu ska prata om filmen som helhet, att vi valde just Sune i Grekland var ju faktiskt en tanke som vi har haft väldigt, väldigt länge. Redan när vi då gjorde Sune sommar för många år sedan. Den filmen gjorde vi 1993, för snart 20 år sedan alltså. Och redan då så var det ju tänkt att familjen skulle åka till Grekland. Och efter det så har vi pratat väldigt mycket om att vi skulle vilja skriva den boken där då ändå familjen äntligen kom iväg till Grekland. Och för nu några år sedan, närmare bestämt 2008 och 2009, kom boken ut som heter då Sune i Grekland, som då innehåller den resa som familjen länge har planerat och längtat och drömt om att komma iväg på. Så därför var det ganska logiskt för oss att välja den berättelsen att filmatisera den här gången, för att det kändes som en fortsättning, en logisk fortsättning på det som tidigare har varit filmat. För det är ju trots allt de här karaktärerna som är de viktiga, och det kan vara olika gestaltade personer som skådespelar de här karaktärerna. Det är pappa Rudolf, det är mamma Karin, det är stora syster Anna, det är lillebror Håkan Bråkan och det är Sune. De blir 5 stycken personer i familjen även i denna film. Och Sune i Grekland har alla möjligheter att bli en ny svensk filmklassiker, är jag helt säker på.